Då har jag tre stycken punkter som utgör tre hörn i en rektangel. Vilka koordinater har det fjärde hörnet? Så då får jag sätta ut de här punkterna. 1, 5. X-värdet har du på den här axeln. X-värdet 1. Y-värdet 5. Så får vi där en punkt. Sedan har vi nästa punkt. Minus 6, 5. Tittar vi här. Minus 6. Och så sen så har vi 5. Så, och så sen har jag 1 minus 1, x-värdet 1, y-värdet minus 1, så där. Och då har jag tre stycken hörn. Och det fjärde hörnet då, det måste ju vara det här hörnet som ska ligga på samma höjd som den där och under den där. Så då har jag där. Och vad har vi då är för koordinat? Ja, x-värdet är minus 6. Och y-värdet, det är minus 1. Så svar här då. Fjärde hörnet har koordinaten minus 6, 1, sådär.